Jag hoppas att ni under kaffet har hunnit glömma hur fantastisk Marie är med sin kombination av klok hjärna och varmt hjärta, för hennes standard kommer inte jag lyckas nå upp till. Hon har varit en mentor och vän i 25 år och ändå har hon inte lärt mig att inte vara så nördig som jag kommer att vara idag. Och då börjar nördigheten direkt här, va? Vi tror jag alla har någon slags insikt om att beroendeproblem står för en enorm andel av ohälsobördan i världen. Men jag tror att när folk tänker på det så tänker man instinktivt framförallt de hårda drogerna. Heroinet, kokainet, amfetaminet. Realiteten är att den stora boven är alkohol. Ni kan se det här. Om vi tittar på det här som kommer från Lancet. Det finns det här Global Burden of Disease-samarbetet som Gates Foundation och andra stöder. Och som årligen ger uppdateringar på olika sjukdomars bidrag till ohälsan i världen, så står totalt sett beroendeproblem för nästan 10% av sjukdomsbördan om man lägger ihop de här staplarna, ännu mera vad gäller dödsfallen. Men om man tittar på de hårda drogerna så ligger de här, medan alkohol står för 4-5% av både ohälsobördan och dödsfallen. Här finns dessutom en av de stora ojämlikheterna i vården, därför att det här drabbar män dubbelt så ofta som kvinnor. 6% av alla dödsfall i världen bland män orsakas av alkohol. För att göra det hela värre så kan vi säga att när det gäller de här som är nog så svåra problem, inte minst i USA idag med dess opioidepidemi, där har vi i alla fall fantastiskt effektiv behandling som medicinsk forskning har tagit fram, och om vi bara kan tillhandahålla den så blir patienterna hjälpta. Situationen är annorlunda när det gäller de andra beroendetillstånden, och alkohol är det stora exemplet. Det skulle vara lätt att ställa sig här och ge er ett föredrag om hjärnans belöningssystem, den fantastiska forskning som under ett halvsekel har gett oss enorma insikter om hur droger griper in i dessa system. Detta är ju förstås den moderna hjärnforskningen, eller i alla fall en av de stora framgångssagorna på ett plan. Så ingen har väl undgått att höra begrepp som kidnappad hjärna. Miki Agerberg skrev ju en fantastisk bok i början på 2000-talet med den titeln, som har blivit uppdaterad nyligen. Det är ingen tvekan om att de här dopaminärga belöningssystemen som kartlagts och som i grunden går tillbaka till Arvid Carlssons Nobelprisbelönade upptäckter av dopamin som transmittor, att de här systemen är viktiga. Men jag tror att vi står i en brytningstid, därför att insikten börjar komma att det är inte de här kunskaperna som kommer att låta oss hjälpa patienter med beroendesjukdomar, och att vi har fokuserat på saker som kanske inte är centrala i det kliniska beroendet. Och jag tror att vi står förhoppningsvis i alla fall inför en ny era rent konceptuellt. Och vi behöver verkligen komma dit. Jag ska visa er här. Explosionen av modern hjärnforskning har ju varit fantastisk, både kvantitativt och kvalitativt. Vi kan idag göra saker på laboratoriet och i MR-kameran eller PET-kameran som om någon hade sagt det till mig när jag var läkarstudent så hade jag trott att de fantiserade. Volymen på hjärnforskning, stöd av stora forskningsfinansiärer inklusive hjärnfonden, har ju vuxit på motsvarande sätt. Vad här är en exponentiell tillväxt av forskningsrapporter som försöker att med neurovetenskaplig metodik begripa sig på det här med alkoholberoende. Så det här skulle ju man kunna tycka som forskare var underbart. Ända tills man tittar på antalet godkända läkemedel som finns att ge patienterna med alkoholberoende. Och då kan man konstatera att på den amerikanska marknaden är siffran 3, på den svenska är den 4. Och dessa har samtliga kommit under den era som föregår den moderna neurorevolutionen, och sedan dess så har det inte hänt någonting. Och jag känner mig lite paranoid ibland, för att 2004 var tiden jag blev rekryterad till amerikanska National Institutes of Health för att bygga upp ett program som utifrån hjärnforskning skulle ta fram nya läkemedel, och ni kan ju se hur lyckad jag kan känna mig. Olyckligtvis och lyckligtvis så är jag inte ensam.
Det här är före detta chefen för National Institute on Mental Health, Steve Hyman, numera på Broad Institutet som MIT och Harvard driver tillsammans. Steve är en otroligt provokativ men fantastiskt begåvad tänkare. Och han har påtalat att det faktum att all den här sofistikerade och omfattande hjärnforskningen inte gett upphov till nästan några som helst kliniskt användbara läkemedel har gjort att läkemedelsindustrin har i princip dragit sig bort från utvecklingen av psykiatriska läkemedel helt och hållet. Och detta ställer oss inför en otrolig utmaning, och jag tror att så mycket som jag skulle vilja stå här och säga titta här vilka fantastiska frukter forskningen burit och så här, så står jag snarare här för att förmedla till att vi lever i en era av närmast en vetenskaplig kris, och jag ska försöka att blicka ut över kanten och visa er vad som månde och i bästa fall finns på andra sidan den kanten. Så frågan man får ställa sig när man varit i den här branschen ett tag är ju vad är det vi kan ha missat, och specifikt då på mitt område alkoholberoende så uppstår några tankar, och vi har verkligen sen vi flyttade labbet tillbaka till Sverige för 4 år sedan och satte upp det i Linköping så har vi verkligen försökt att tänka om och försöka låta det nya sättet att konceptualisera de här problemen styra våra forskningsprojekt. Och vad är det vi har tittat på då? Jo, det här är standardmodellen för hur neuroforskare har försökt begripa sig på vad alkohol och andra droger gör med hjärnor när dessa blir beroende. Och då kan man ta fasta på en sak som brukar räknas som styrka hos de här modellerna, nämligen att alla substanser som människor blir beroende av, de själva administreras av försöksdjur. Se där, en bra modell av människans beroende. Den är praktiskt bra för nästan alla försöksdjuren lär sig att självadministrera, så man får bra storlek på grupperna när man ska testa läkemedel. Och sen så blir det inga störningar för djuren och inget annat att ägna sig åt som skulle kunna störa statistiken, utan bara ni anar vart det här barkar. Okej. Titta på den kliniska verkligheten. Vi har vetat i ett kvarts sekel att beroende, för vilket beroendemedel det än månde vara, är något som uppstår hos en sårbar minoritet av brukare, inte hos alla. Här är så att säga totala populationen brukare, och ni ser den här andelen i rött. Det är de som utvecklar beroende, och när vi kommer till alkohol så är den andelen omkring 15%. Håll den siffran i huvudet, för den kommer att bli viktig när vi fortsätter. Så redan där får man fråga sig, okej, en experimentell modell där alla försöksdjur utvecklar beroende eller det beteende som vi kallat beroende, hur kan det hjälpa oss förstå mekanismerna hos denna sårbara minoritet? Men det blir värre än så, därför att människor brukar och missbrukar inte alkohol eller droger i ett vakuum. Vad beroende väldigt mycket handlar om är att människors beteenderepertoar förskjuts från att vara fokuserad initialt på normala, friska belöningar, sociala, andra som ni ser uppskissade i den här lilla teckningen, till att så småningom välja drog framför de här hälsosamma alternativen. Och detta försöker vi studera i en bur där djuret har att välja på drog eller drog. Kanske också lite svårt att hitta de mekanismer som är i spel här, va? Och till sist, den tredje saken som vi har missat är att när våra försöksdjur i alla labben runt om i världen själva administrerar droger och alkohol, så får de droger eller alkohol. Och så får de effekterna av den substansen, och så händer det inte så mycket mer. I verkliga livet vet vi att beroendepatienter utvecklar svåra hälsoproblem, och det som kännetecknar den här sårbara minoriteten som faktiskt går in i ett beroende, det är att de fortsätter trots vetskap om de här skadliga och ofta dödliga konsekvenserna. Jag kan inte visa er egna patienter, men det behöver man inte, för det här är så pass vanligt så det är bara att slå upp någon tidning. Va? Här är en rimligt välfungerande tvåbarnsmamma, arbetar utvecklar ett alkoholberoende, svår leversvikt, trots den fortsätter hon att dricka. Hon vet ju att hon kommer att dö. Och det här är första julen efter att mamma gick bort. Välvetandes att det skulle ske fortsatte hon. Man får fråga sig, vad är det för mekanismer i hjärnan som får individer att göra det?
Och det här är min favoritpatient, för här kan jag ställa de frågorna på ett rimligt kontrollerat sätt. Och en av de saker som det här låter oss göra, det är att fastställa orsakssamband, att komma längre än alla de här rapporterna om korrelationer. Att vi ser det här och samtidigt så ser vi att folk är beroende. Aha, alltså är det svaret på beroendets gåta. Det är väldigt svårt att studera orsakssamband i människa. Så det vi kallar translationell forskning har väldigt många ett intryck av att det handlar om att ta fynd från försöksdjur och översätta dem till vad de här mekanismerna skulle göra på patienterna. Och det, så är det i slutändan. Men väl så viktig är den del av translationell forskning som låter oss ta ett komplext kliniskt problem som inte riktigt går att nysta upp i patienter och i människostudier. Ta tillbaka det till labbet och där försöka nysta upp biologin bakom. Och då... Ja, den här modiga unga mannen, Eric Ogier, som jobbade med mig i 5 års tid innan han för några månader sedan började sätta upp eget labb hos oss med stöd av Vetenskapsrådet. Erik, han kom till oss med en tydlig föresats att vi skulle försöka komma längre än den här standardmodellen som jag berättat för er om. Och det första vi fokuserade på var det här med en sårbar minoritet. Och det andra vi fokuserade på att det handlar inte om per se om att ta alkohol i större eller mindre mängder. Det handlar om att ta alkohol på bekostnad av naturliga belöningar. Väldigt enkelt till en början. Här får djuren, det här är rocket science, va? Istället för att det ska finnas en spak som levererar något i buren så finns det 2 nu. Oändligt komplext, va? Så att den här levererar alkohol, den här levererar en väldigt smaklig men kalorilös lösning. Djuren får först lära sig att det går att välja vilken som levererar vad. Och sen så får de helt enkelt bekänna färg genom att de i 12 omgångar får göra såna här beteendeval. Och det som är karaktäristiskt är att tar de den ena belöningen, då försvinner den andra. Så att det är verkligen ett sån här ömsesidigt uteslutande val. Och då ser man att precis som bland människor så kommer den överväldigande majoriteten av genetiskt heterogena råttor att välja den naturliga belöningen. De bryr sig inte så mycket om alkohol. Och det kanske är svårt att tänka sig, men det ser precis likadant ut om drogbelöningen är heroin eller kokain. Introducerar man en sån här smaklig lösning eller smaklig föda eller något annat, då bryr sig de flesta djuren inte om drogen. Men som ni ser så finns det en minoritet, 15%, som på ett robust sätt varje gång de får chansen kommer att välja alkohol. Så vi tror ju att de här djuren kan berätta mer för oss om biologin bakom beroendeutveckling än kanske den modell som forskningen använt i ett halvsekel. Och om vi nu tror det, då skulle vi kunna använda de djuren till en upptäcktsresa för att med molekylära metoder försöka hitta vad är annorlunda med deras hjärnor jämfört med hjärnor hos de här majoriteten, 85%, som inte uppvisar de här beteendena. Och det gör vi här genom att screena igenom ett stort antal områden i hjärnan. Ni vet, vi har kanske 30 000 gener eller så, 24 tror jag sista uppskattningen är. Ungefär hälften av dem producerar sina produkter i hjärnan, men de gör olika mycket, olika celltyper gör olika mycket, olika områden i hjärnan, så det blir en profil, va? Och det här kan vi idag göra så att vi bara tar vävnaden och så skapar vi en profil och så får vi ett mått på hur mycket av varje sån här genprodukt det finns. Och då gör vi det i ett antal hjärnområden som brukar vara här, the usual suspects när det handlar om beroende. Och då ser vi att med en väldigt precis metodik som tar bort det mesta av bruset, då hittar vi nästan ingenting i de här klassiska belöningsområdena, nucleus accumbens här till exempel. Men vi hittar ett område som ni redan hört talas om och jag blev så glad när de här data kom, för det var där jag började min bana som forskare en gång i tiden. Amygdala, som vi traditionellt mera ser på som ett centrum i hjärnan som styr negativa känslor, rädsla och reaktioner på hot, där hittade vi stora skillnader. Och det vi hittade väldigt specifikt var att ett transmittorsystem verkade vara i grunden stört specifikt i den här hjärnstrukturen. Så GABA är hjärnans vanligaste hämmande neurotransmittor. Den gör olika saker på olika ställen i hjärnan förstås. Men i grunden fungerar det så att när GABA frisätts så ska den
åstadkomma sina effekter genom att verka på de här postsynaptiska receptorerna. Men sen när den gjort sitt jobb, då ska den sugas bort, och det gör den bland annat genom en sån här pump, en transportör som kallas GAT3. Och den sitter i gliaceller som omger synapserna och ser till att det inte blir ett överskott på GABA. Så det funkar som en dammsugare. Och då visade det sig att den här dammsugaren GAT3, den var nedreglerad med 50% i amygdala på de här 15% sårbara djuren. Och dessutom så såg vi massor med andra tecken på att GABA-signaleringen just i amygdala var störd. Men jag har sagt till er att det är en lång väg att gå mellan att etablera en korrelation, säga att här är djur som uppvisar ett visst beteende och titta här, de skiljer sig i de här 100 variablerna från djur som inte visar beteendet. Så kunde vi göra när jag började och publicera fina artiklar, men realiteten var att vi visste ju aldrig vilket, om något, av dessa korrelationssamband som verkligen var det som orsakade beteendet. Så vi måste komma längre. Så frågan är det här ett orsakssamband eller är det bara ännu en sån här korrelation? Och idag har vi fantastisk molekylärbiologisk metodik som låter oss gå in i den levande hjärnan och stänga av produktionen av enskilda gener. Vi kan göra det på många olika sätt. Man kan skapa möss och råttor som från födseln är konstruerade så att vi bara kan trycka på en knapp och stänga av en viss gen. Men vi kan också gå in på normala försöksdjur med viruspartiklar som levererar ett molekylärt meddelande till cellerna och stänger av produktionen av ett visst budbärar-RNA. Så det vi gör här, ni ser bara hur effektivt vi kan göra det. Så att först när genen är aktiv så producerar en sån här budbärar-RNA, messenger RNA. Och sen ska det förstås resultera i det här GAT3-proteinet som ska suga bort GABA från synapserna. Och vi kan gå in i en råtta där den här produktionen är normal nivå och vi kan sänka den till väldigt låga nivåer precis som hos de där sårbara. Och då har vi till sist ett sånt här brutalt experiment som jag gillar, för det kan bara ge ett konklusivt svar ja eller nej. Om vår prediktion är korrekt så kommer vi att kunna förutsäga att vi kan ta ett vanligt försöksdjur, en sån här icke-sårbar individ som tillhör de där 85%ens majoritet, och vi kan stänga av produktionen av den här GABA-pumpen hos dem, och då ska de förvandlas till ett djur som beter sig på samma sätt som de här 15% sårbara. Right? Och här är precis vad Eric gör, så att här opererar han djuren och kontrollgruppen. Den har sin låga preferens för alkohol, precis som den hade från början. Det är lite stök här efter operationen. Alla dricker lite mera när de mår dåligt efter operationen. Lite intressant, va? Men så småningom så går de här tillbaka till hur de brukade vara. Men de här andra där vi stängde av produktionen av den här GABA-pumpen, de förvandlas till en sån här sårbar råtta som väljer alkohol framför en naturlig belöning. Och därmed så kan man ju säga att det här är ett orsakssamband. Men okej, det är toppen. Fina publikationer i sikte, akademiskt sett underbart, men som jag antydde så har vi botat beroendesjukdomar och andra hjärnsjukdomar på möss och råttor många gånger om. Det gäller inte bara beroende, det är samma sak med demenssjukdomar, och när vi väl har tagit de upptäckterna till klinik så har det väldigt ofta, så gott som alltid, visat sig att det inte bar. Så frågan för mig var, och för oss alla på labbet, har det här någon relevans för människor? Och då kan jag säga att det är inte alldeles lätt att ta det här till någon slags punkt där vi kan känna oss övertygade om att det här kanske har relevans för människa. Men genom att samarbeta med en australiensisk hjärnbank så kunde vi få fram hjärnvävnad från personer som hade avlidit, som under livstiden hade diagnostiserats med alkoholberoende, respektive matchade kontroller som inte hade det. Och när vi mätte produktionen av den här GABA-pumpen i deras amygdala och flera andra hjärnstrukturer, så visade det sig att de som hade haft alkoholberoende hade ungefär 50% sänkta nivåer. Hade vi bara haft de här humandata så hade vi ju inte vetat om det här var en orsak till deras alkoholberoende eller en konsekvens av att de exponerat sina hjärnor för mycket alkohol. Och här tycker jag man ser på värdet av att basal forskning och klinisk forskning går hand i hand och så att säga går i cykler och informerar varandra. Så vi tror det här ser likadant ut på människa. Jag ska
snabbt ta den sista aspekten av det jag tror vi kan ha missat. Och sen ska jag visa er hur jag tror att de här upptäckterna i bästa fall kan leda till, till att vi kan ta fram nya effektiva läkemedel. Kom ihåg, den första aspekten, bara en minoritet är sårbar. Den andra aspekten, beroende, handlar inte om att ta mer eller mindre alkohol. Det handlar om att välja alkohol framför ett friskt alternativ. Den tredje aspekten, det är att fortsätta att förse sig med alkohol trots negativa konsekvenser. Här har en annan briljant postdoc på labbet, Essie, gjort något väldigt svårt rent tekniskt. Men vad hon lyckas visa när hon väl får kläm på metodiken, det är att precis likadant som det fanns stora individuella skillnader när det gäller det här med att välja alkohol framför naturlig belöning, så finns det stora individuella skillnader när det gäller att fortsätta förse sig med alkohol när det åtföljs av negativa konsekvenser. Vi lär upp alla de här försöksdjuren på att självadministrera. Det är ingen skillnad på dem i grunden. Men sen gör vi så att de går in i sessioner där de fått lära sig att när en lampa är tänd, så om de försöker förse sig med alkohol så kommer de att få en mild elektrisk stöt. Den är inte smärtsam men är tillräckligt obehaglig för att de flesta djuren, i det här fallet 70-75% av djuren, helt ska sluta. De väntar på de där sessionerna när man kan fästa om utan att det resulterar i något negativt. Men de här, den här minoriteten, de bara fortsätter. De bryr sig inte om de negativa konsekvenserna. Och då gjorde vi en sån här heroisk ansträngning. Vi säger, ja, men det är förstås Essie som har gjort jobbet. Och det här är för att illustrera för er att vissa saker är lättare på människor, vissa är lättare på djur. Så det här med att mappa hjärnaktivitet, det kan vi göra i en levande hjärna på människa med magnetkameran eller med PET-kameran. Det är faktiskt lite svårare att göra det på försöksdjuren. Här har vi gjort det med såna här cellaktivitetsmarkörer. Som ni ser, att de här cellerna som lyser gröna, det är celler som är aktiva just hos de djur som förser sig med alkohol trots de här negativa konsekvenserna. Och vi kan dessutom dubbel- och trippelmärka de här cellerna så vi vet exakt identiteten på dem. Så i det här fallet så vet vi att de här cellerna, de är av en viss sort. Det är GABA-celler som dessutom producerar ett annat kritiskt protein. Och det ger oss ett visitkort. Vi vet precis vilka de här är. Nu kan vi gå efter dem. När man gör den här mappningen så kan man få ut två stora nätverk av nervceller i hjärnan som är aktiva hos djur som förser sig med alkohol trots de här negativa konsekvenserna. Och Essie hade ju hoppats att hon skulle hitta ett eget nätverk, inte det här andra som Eric redan hade hittat, för varje postdoc vill ju ha sin lilla hjärnstruktur. Men tyvärr blev det inte så, utan det här nätverket där just centrala amygdala är mitt i en hubb. Det är precis det som är starkt korrelerat. Jag har aldrig sett data av det här slaget. Om vi kikar in i lite mer så här. Aktiviteten hos de cellerna korrelerar nästan fullständigt med hur många såna här försök att skaffa sig alkohol trots negativa konsekvenser ett djur gör. Fortfarande bara en korrelation, right? Så där är vi inte riktigt i mål. Den här välja-delen, där har vi etablerat ett orsakssamband. Här är vi på väg att hoppas de sista experimenten blir klara till sommaren. Men vi börjar skönja att samma grupp av celler i amygdala är aktiv på ett patologiskt sätt hos en minoritet av sårbara individer som både väljer alkohol framför en naturlig belöning och dessutom fortsätter att förse sig med alkohol när detta är förenat med negativa konsekvenser. Den sista frågan för mig som doktor är ju förstås, okej, kan vi göra läkemedel av den här forskningen? Och det är ju förhoppningen. Och här är ett sånt här nytt kandidatläkemedel, en experimentell substans som vi leker med på labbet, som jag har stora förhoppningar för. Det här korrigerar den här avvikelsen i GABA-signalering och det verkar på något sätt kunna förstås påverkar det GABA i hela hjärnan, men det verkar mest påverka GABA just i amygdala och antagligen är det därför som vi kan ta de här 15% av sårbara djur. Här ser ni deras, återigen, de väljer alkohol, de är avvikare på så sätt. Men när vi ger dem ökande doser av det här läkemedlet, då normaliseras deras preferens och de övergår helt tillbaka till att förse sig med den naturliga belöningen i huvudsak. Och på samma sätt så kan vi här titta på det här som vi kallar tvångsmässiga eller kompulsiva bruket, det vill säga det som fortgår trots negativa konsekvenser.
Det här är lite nördigt och lite messy, men vad jag försöker visa er är att vi ser den här aktiviteten i nervcellerna som jag berättade för er om. Det här är i centrala amygdala. Ni ser hur ett läkemedel som normaliserar GABA-signaleringen i amygdala stänger av aktiviteten hos de här cellerna. Det tror jag ni kan se med blotta ögat. Va? Här är utan läkemedel, med koksaltlösning bara. Här är med läkemedel. Och ni ser hur det resulterar i att det här tvångsmässiga bruket reduceras i alla fall med hälften. Och det här är ett läkemedel som redan finns på marknaden för andra indikationer. Det är inte ett idealiskt läkemedel. Vi använder det framförallt som ett verktyg. Men det här läkemedlet görs på ett sämre sätt, samma sak som det ni såg i förra bilden. Så vår förhoppning är att om vi kan ta fram läkemedel som gör de här sakerna, så kommer vi faktiskt kunna ingripa på ett positivt sätt i de här patienternas liv. Så för att summera så tror jag att vi ska vara väldigt ödmjuka och konstatera att vi har inte kommit lika långt i klinisk tillämpning som vi kanske skulle hoppas utifrån de stora framstegen i grundläggande hjärnforskning. Jag tror vi behöver lika ödmjukt tänka på vilka begränsningar har våra forskningsstrategier haft till dags dato. Två eller tre sådana uppenbara begränsningar har jag berättat för er om. Sårbar minoritet, fortsatt bruk trots negativa konsekvenser, val av alkohol trots framför naturliga belöningar. Först när vi inkorporerar de dimensionerna i våra forskningsstrategier så tror jag att vi kan identifiera de biologiska system där vi med läkemedel förhoppningsvis kan hjälpa patienterna. En sista sak som jag vill lyfta upp som är mera, lite mer filosofisk slutsats för mig ur den här forskningen. Alltså väldigt intuitivt och naturligt så går man in i det här både kliniskt och forskningsmässigt tror jag med att tänka att behandling av beroende, det måste väl ändå handla om att få folk att sluta bruka droger eller alkohol. Eller i alla fall minska bruket. Och det är först med den här forskningen som det gått upp för mig att det är inte det det handlar om i första hand. För det i första hand handlar, för då har de ingenting annat kvar i många fall. Och det är inte en stabil förändring. Det kommer att, så att säga, glida tillbaka till där vi började. Det är först när vi skapar goda alternativ och kombinerar det med interventioner som kan skifta patienternas val från substansbruk till de goda alternativen som vi kan uppnå något meningsfullt kliniskt. Med det så slutar jag och så ska jag bara visa det här gänget som gör jobbet och så är jag klar. Tack så mycket. Väldigt intressant. Dels är det så när du säger att det är lite nördigt. Om man vet om att det är nördigt, då är man inte nörd. För då har man en självinsikt som är lite utåtblickande, tycker jag i alla fall. Men väldigt intressant. 15% blir beroende. Sen man väljer alkohol istället för godsakerna. Och så fortsätter man trots att man blir straffad. Du låter lite negativ. Jag tycker det är ju Nobelpris snart. För amygdalan hade jag hört talas om. Men GABA och GATT3, det lät lite science fiction. Men du har ju hittat anledningen. Har du inte det? Alltså den här blåa och röda stapeln. När man väljer... Alltså du kan ju minska, jag förstår att du vill ha ett totalt botemedel, så här ta det här pillret, du dricker inte alkohol. Men du kan ju minska de här 15% genom att få ner stapeln så att säga på GABA och GATT3. Ni vet de magikerparet som heter GABA. Alltså jag, det är kanske inte ovanligt, men med åren blir ödmjukheten allt större. Vi har ett akademiskt system där det går att vara rimligt nöjd med vad man åstadkommer utan att vi egentligen åstadkommer särskilt mycket som kommer patienterna till del. Ja. Och det som är lite paradoxalt och som ni kanske kan hjälpa oss med är att den där shiny forskningen där celler lyser och neurala kretsar mappas ut. Vi gör den också, så don't worry about it. Den har vi inga svårigheter att få forskningsanslag för. Det här mödosamma jobbet att
se vilka av dessa upptäckter som faktiskt har någon relevans för patienter, att utveckla läkemedel och att testa om de läkemedlen faktiskt kan vara till hjälp i kliniken är stört omöjligt. Industrin är inte intresserad. Dels har misslyckandena varit allt för många. Dels så är ju, som ni vet, den här patientgruppen inte precis någon topprioritet även on a good day. Och akademin saknar väldigt mycket av redskap för att utveckla läkemedel från sådana här basala upptäckter. Så det finns ett stort gap däremellan och vi behöver gemensamt anstränga oss för att överbrygga det gapet. Och då kanske jag kan pensionera mig lite nöjd. För det är, ja, det är värt en applåd, absolut. Sen är det väl så att forskning för manliga sjukdomar är mer prioriterat än kvinnliga av tradition. Man tar fram Viagra till exempel och lite sådana grejer. Men, och så säger du att alkoholism och beroende är ju så oerhört mycket vanligare hos män. Mm. Har man sett någonting, dels forskningsmässigt, då borde ju männen vara mer intresserade. Men finns det något i huvudet hos karar som är fel? Jag trodde din fråga skulle utmynna i, finns det något i huvudet på karar? Men alltså det där är ju ett annat ämne. Jag har skrivit en bok om det. Det är förstås så att manliga och kvinnliga hjärnor delvis skiljer sig. Och det betyder att många av de sjukdomar som vi buntar ihop, vare sig det handlar om alkoholberoende, som faktiskt oftast är helt olika sjukdomar hos männen respektive kvinnorna som drabbas. Så på samma sätt depression, där kvoten är precis omvänt, 2-1 kvinnor kontra män. Där är det ju så att forskning på molekylär nivå visar att antagligen så buntar vi under samma etikett ihop sjukdomar som har helt olika biologi. Så att det handlar inte om, alltså jag är lite matt på det här, vi ska hålla på ha någon slags tävling om vem som är mest missgynnad. Däremot så tror jag att det är viktigt att inse att de biologiska förutsättningarna delvis skiljer sig, och om vi inte beaktar det i vår forskning och i vår behandling, då gör vi ingen rättvisa. Vilken slutkläm! Tack så mycket! Tackar. En liten gåva. Tackar, tackar. Lysande. Tack så mycket.